2167 är en förorenad sjö och mättes höga gifthalter i fisk. Halten av ämnet DDT i fiskarna var 400 ppm. DDT är väldigt giftigt ämne. Hur många gram DDT innehåller en gädda på 2,3 kilogram? Och därför förstår vi kanske först att det är 2,3 kilogram omvandlar vi till gram. Så har vi 2,3 multiplicerar med 1000. 1000 gram är 1 kilo. Så har vi 3 gånger, så 2300 gram. Vad är det här? Det här är vår hela gäddan då. Andelen är 400 ppm eller 400 miljondelar. Så om vi förkortar kanske så får vi 4 10 000. Så om vi dividerar båda led med 2 så är det 2 5000. En gång till med 2 med 2 så har vi 1 av 2500. Så. Och delen, ska vi räkna delen, är lika med. Vi skulle multiplicera hela och andelen. Hela är 2300 och gram, alltså multiplicera med andelen 1 dividerat med 2500. Så har vi 2300 dividerat med 2500. Så 0,92 gram. Inte ens en gram, men jag vet inte vad det är gränsen att det blir väldigt, om man blir påverkad av giftet. Men 0,92 gram i alla fall. Ett annat sätt att räkna så har vi 10 till 6 ppm motsvarar 2300 gram som vi har konstaterat redan här uppe. Så har vi 1 ppm. Nej. Jag skulle räkna andelen, ja. Jag skulle räkna delen, ja. Hur räknar vi? Så har vi 400 ppm motsvarar till vad då? 9,9. Så har vi x dividerat med 2300 är lika med 400 dividerat med 10 upphöjt till 6. Multiplicerar vi båda med 2300. Så den här blir x är lika med. Vi kan multiplicera den. Vi kan multiplicera 400. Multiplicera med 2300 dividerat med. Och sen dividerat med 1 miljon. 10 upphöjt till 6. Så får vi också 0,92. Finns ett annat sätt också. Så 10 upphöjt till 6 ppm. Motsvarar 2300 gram. Jo, det finns. Så har vi 1 ppm. Motsvarar, om vi dividerar den här med 1 miljon så har vi 2300. Dividerar 10 på del 6. Så 400 ppm. Betyder att vi multiplicerar 2300 gram. Dividerar 10 på del 6 med 400. Så hoppas jag att ni får 0,92 också gram. Så lika sätt, men samma svar.